Jag tänker att vi börjar lite mer introvert. Tänk på någon som du har jobbat med, som är nyfiken, omtänksam, bra på att lyssna och faktiskt vill hjälpa till. Tänker du på någon? Den personen har uppenbarligen fått någonting rätt. Och jag hoppas att vi kan hitta några delar här som fått att stämma. För om vi verkligen menar allvar på att sätta människor och interaktioner före processer och verktyg, då är empati inte bara fluff. Utan då är det en kärnkompetens som vi faktiskt vill utveckla. Empati är kort att känna och förstå andras känslor. När det handlar om dina egna känslor, då är det sympati. Men vi ska titta lite närmare på empati. Det pratas ganska mycket om att det behövs i olika sammanhang för att vara bra ledare och för att utveckla bra produkter. Men vad är det för någonting? Jag har lyckats få tag på lite empati. Går att hitta i varuhus fyndhörnor. Så. Mycket hjärta, lite hjälpande händer. Så. Ungefär så här kan empati se ut. Men vad består det av egentligen? Så jag tänkte, jag har en jättevass kniv här. Så jag tänkte vi tar reda på empatins anatomi. Vad finns här inne egentligen? Bortom fluffet ligger den där. Nej, det är mycket, mycket fluff. Om jag inte hittar något här så kommer det bli ett ganska kort tal. Så. Här, kolla. Åh. Första delen av empati, den sker väldigt undermedvetet. Det handlar nämligen om att känna det andra känner. Känslor smittar. Jag är ganska säker på att ni har varit i ett möte någon gång där känslan, mötet liksom plötsligt förändrats. Någon har varit irriterad och sen så har det spridit sig vidare. Det kallas på fackspråk för affektiv empati. Anna, vill du hjälpa mig att få upp PowerPoint-bilderna här? Om jag hade skurit mig på kniven här, då är jag ganska säker på att ni också hade känt smärta rent fysiskt. Killar, prova att googla eller YouTubea pungspark så får ni se vad jag menar. För att våra smärtcentra, både i hjärnan och i hela nervsystemet, aktiveras inte bara när vi själva får ont, utan också när personer runt omkring som vi bryr oss om får ont. Så känslor smittar. Nästa del av empati är mycket mer medveten, det intellektuella. Handlar om faktiskt förstå varandra. Jag har lånat lite Nalle Puh-bilder här. Och när den här personen var irriterad i mötet, vi kan kalla honom Micke. Då försöker vi redan förstå liksom, vad var det som hände. Vi bygger på egna erfarenheter och egna känslor. Men vi försöker förstå någon annans person via oss själva. Och ibland har vi rätt och ibland har vi inte så rätt. Så det finns en viktig del i det. Se om vi får isär det här. Förlåt, vi är på vidare på där. Empatisk precision. Micke var ju faktiskt inte alls irriterad. Han försökte bara ha hela informationsmodellen i huvudet samtidigt och har legat uppe sedan 4 i morse och funderat på det här. Att vi faktiskt läser av varandra rätt. Och det kan vi göra när vi känner varandra väl. Tack.
förlåt. Så. När vi känner varandra väl så kan vi väldigt lätt läsa av varandra och förstå att, att Micke inte var arg. Och vi kan också få en djupare förståelse bakom. Finns det något behov där bakom som triggar ett visst beteende i en viss situation? Något som kanske är skitsak för mig kan vara någonting väldigt stort och omfattande för någon annan, för att det går på en djupare känsla. Kanske behovet av att vara trygg och av tillhörighet. Och det här är liksom muskler som behöver fungera ihop. Om vi inte känner men förstår andra känslor, då blir vi lätt väldigt manipulativa. Man säger ibland att psykopater inte kan empati. Jag håller verkligen inte med om det. För att psykopater är ganska bra på att förstå andra känslor och utnyttja dem. Om man istället känner mycket men har svårt att förstå, då är det svårt att sortera känslorna. Då blir det lätt en empatisk stress och det tar mycket energi och det blir lätt att stänga av istället. Eller att man faktiskt blir utbränd. För man kan inte riktigt skilja på mitt och ditt här. Det här är fint att kunna känna och förstå någon annan. Men det är först när vi får ett beteende också, en empatisk omtanke, som det här blir riktigt viktigt. Det är lätt att tro att det här med empati är någonting man har eller inte. För de allra flesta av oss så är det inte riktigt så. Utan vi har det i vissa situationer och i vissa så har vi det inte. Så vi kan träna på det här. Och jag har hittat 3 favoritsätt. Det finns hur många som helst. 3 stycken som jag vill dela med mig av idag. Skulle haft en liten jingle här, känner jag. 3 favoritsätt. Det första sättet är ett favoritsätt för att det här är ett sätt att träna som man kan göra i tv-soffan med en skål godis. Det är ett bra sätt att träna på, tycker jag. För du kan... Där. Så. För du kan läsa böcker och se på film som på det sättet känna och förstå andra personer och ta andra personers perspektiv. Och välj inte bara kriminalare med anknytningsproblem där, utan ta något annat också. Nästa sätt är en favorit för att det är agilt. Att skapa feedback-loopar. Att när du träffar någon, försök att känna av, läsa av snabbt. Och så, sen så i ett liksom djupare samtal så kan du ganska snabbt se om du hade rätt eller inte. Det tredje sättet är min favorit för att det är det som faktiskt funkar allra bäst. Det handlar om att ta perspektiv och vara medveten om det. För när du blev irriterad där, var det då en känslosmitta? Eller var det till och med så att du kanske har lite lågt blodsocker och riskerar att vara på väg att smitta någon annan? Och det är väldigt svårt att förstå någon annan känslor om man inte först förstår sin egna. Så om du vill bli en bättre ledare, vara med förändringsleda på ett mer effektivt sätt, möta människor där de befinner sig, jobba med tjänste- och produktutveckling på ett sätt som faktiskt blir bra tjänster och produkter som man vill använda. Så jobba med det här. Och då tror jag att nästa gång någon tänker på en person som är omtänksam, nyfiken, bra på att lyssna och faktiskt bryr sig, då tror jag att de tänker på dig. Tack.